Nu är det jul, nu är det jul. Alla nissebandenissar är så glad. Det ska ta med många, många, många färder fyllt med risengröd. Nu är det jul, nu är det jul. Alla nissebandenissar är så spänta på hur många, många packer det ska hämta. Om packen den är blöd, högt uppe långt mot nord, där julemannen bor och kigger för sitt vinterskjul. Där står hans kärne klar till den tur han tar, så det kan bli en dejlig jul.